Ja, kära vänner och kära Conny. Det är sista onsdagen i den röda oktober. Det är folkbildning, det är optik. Jag tror det börjar framstå som ganska klart nu för allt fler. Att vi är liksom i rätt tid på rätt plats med rätt utrustning. Det är ett folkbildningsprojekt som bygger på en militär stingoperation. Det går inte att slänga ut allting på en gång när det blir liksom bara en massa kognitiv dissonans då. Det måste tas i delar som man äter en elefant. Alltså. Även om det är svårt för många att acceptera det. För det finns krafter som faktiskt inte vill ha den förändring som ovillkorligen är på väg nu. Det ska man minnas i det här, tror jag. Det är jävligt bra att ha med sig i bakhuvudet. Ja. Och inte tro att allt är med på tåget. Jag tycker det är en görskap. Det är den 25 oktober 2023. Det är piglördag. Och på piglördag är det alltid dags för ett onsdagsmys. Ja, det är mäktiga krafter i rörelse. Faktiskt. Och vi kan se hur den här konstiga schamanen sitter och ja, konstigt. Har du sett den där? Jag har sett den där och jag måste erkänna att jag tycker han är inte de minst konstiga människorna. Han ser ju konstigt ut i och för sig. Han ser ut som jag gör, så vad fan ska jag säga? Men jag tycker han, men han säger de märkliga saker nu. Han är mer väldigt, så att säga, mera rakt på bollen. Han är liksom i inflygningen för att landa. Det ska vi in ombord. Verkar som det, alltså. Ja, ja, alltså det är ju väldigt råka puckar den här senaste delen. Någon minut. Han är ju pank på bollen. Eriksson har centraliserat hela kommunikationsskiten. Ja. De lyssnar på allt och alla hela tiden. Tänk att det kommer upp sådana där grejer. Jag tänker att det ändå kommer upp. Alltså. Men då hör vi istället bara, det blir krig, det blir krig. Ja. Och då säger vi bara, blir det krig? Varför skulle det bli krig? Ja, det kan man fråga sig. Det kan man fråga sig, verkligen. Men som alltid, först som sist, så ska ni ha ett otroligt tack. Verkligen. Från djupet av mitt och Connys hjärta. För han vågar inte säga det. Så ja. Han vill inte verka hjärtlig. Nej exakt. Jag har en image att tänka på. Faktiskt. Ja, precis. Så har man odlat den som han har gjort. Det är otillgänglig. Lite grann sådär, va? Ja. Ja, och så tappade vi bort vad vi skulle säga igen då, i vanlig ord. Nej. Du var inne på att tacka. Tack, ja, ja. tack för påminnelsen. Sådär. Ja, ett verkligt hjärtligt tack för gåvor på Swish och Patreon för att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Det är lite viktigt, det har ni märkt alltså. Och sen att ni hakar på telegramtjänsten. Och överlag så, det är ju en närmast obeskrivlig skillnad mot för inte allt för många år sedan på utvecklingen i det här folkbildningsprojektet. Och ni utgör alltså en, ja, vad ska man säga, tyvärr. Stommen ifrån det här landet. Ja, men man skulle kunna säga tyvärr en rätt så central, en central del av
det ja, globala folkbildningsprojektet, i och med att vi sitter närmast så att säga. Det här Ericsson som den här schamantypen pratar om, det är samma Ericsson faktiskt som vi brukar prata om och kanske har pratat om i 100 år snart, eller sådär. Så uppfattar jag, det är i alla fall. Ja, det kan, kanske finns det. Fler i och för sig, men det vet man ju inte. Jag känner bara till ett i alla fall, sådär som är sådär stort och håller på med telefoner. Ja. Så det kan vi väl kanske lämna lite där hänsan då i den delen. Och det är mycket som blir lite konstigt det där med, och nu plundrade bolag och skaffade ovetande målvakt döms även i hovrätten. Jag känner igen det där, den där typen av case faktiskt. Jag undrar om inte det kommer, ja, precis som man förvärvar en stor tillgång som man sen slänger över i ett annat bolag bara, så plundrar bolaget helt enkelt. Mm, och så sätter man det där på en målvakt i Upplands Väsby. Ja, man vet ju inte. Jo, det gör man faktiskt. Och när Ekobrottsmyndigheten skulle ta tag i det där då, så gjorde de inte det. Och då, när jag hävdade jag ville veta varför de la ner den där, då skulle jag ju skicka det till Molom, kom jag ihåg. Det finns svaret i landet mellan fantasi och verklighet. Och det kan där man, hittar vi svaren. Ja, det kan man ju faktiskt säga att i dagens läge så... Att, då får man ju ha en viss förståelse för att... Jag höll på att säga att det var högre makter i görningen alltså. Men, och det var nog det alltså. Det var ju det. Men kanske inte just i någon form av sakral eller religiös mening. Det var nog mera... det var beräknat så helt enkelt. Kort sagt. Det finns synkronicitet och sen finns det beräknat synkronicitet. Så skulle man kunna säga. Naturlig synkronicitet. Ja. Människoberäknat. Fantastiskt alltså. Fantastiskt. Ja, vi får se vad vår herres hage innehåller den närmsta tiden, men det verkar ju vara väldigt sådär, alla de här migrationsrörelser, folkförflyttningar, och det verkar ju hela tiden ha haft flera syften. Alltså vilka är de här individerna som kommer hit egentligen? Vad ska de göra här? Och är det så att de har tänkt, är de tänkt att destabilisera någonting? Kan det vara så alltså? Och låter man det här ske? Kan det ens vara på något annat? Ja, har man låtit det här ske alltså med och hållit ögonen på det och styrt av det när det har blivit allt för jävligt då? Ja, men upprätthåller ändå den här, ska vi kalla det för spelkulissen för folkbildningens skull. För antalet skadade i de här sammanhangen som vi hela tiden återkommande pratar om. Alltså, det verkar ju vara närmast löjeväckande. Det måste vara världens sämsta utövare eller utförare av den här. Eller? Man kan säga så. Ja, och fan, det verkar inte vara djupa ståkningssiffror. Så kan man säga. Nej, så kan man väl säga. Och vi har ju väl tjatat några gånger om det här med NATO, EU, Israel, FN. Det vet jag inte om jag har hört. Kan du... Nej, nu kör inte bara så. Ja, typ varje gång alltså. Ja, det är många tusen timmar alltså. Det är många tusen timmar, så är det bara. Och just nu så, ja, det här med FN i sin nuvarande form och tappna Israel kräver att FN-chefen avgår, jag vet inte. Ja. Jo, vi vet att vi kan inte klaga på optiken. Nej, det känns som att det är tydligt. Ja, jag tycker det är lite mindre tydligt än häromdagen. Och det där med Hamas och vem skapade Hamas och situationen i Mellanöstern överhuvudtaget. Skitiga bomber. Skitiga bomber. Hur var det där i den här filmen egentligen? Var väl till och med en israelisk bomb vad man snodde åt sig, eller Lara Barber på herr Olsson gjorde det. Han hette Olsson också, den här gangstern. Han som var nazist alltså. Hakkorsgangstern. Han med hakkorset på baksidan på boetten på klockan alltså. Oh,
Han kan ju inte heta Liktet, det går ju. Nej, Olsson är bra. Olsson får duga liksom. Olsson hade ju ändå en bonnagård. Ja. Ja, just det, hade den här sången, ja. Ja. Och vi kommer tillbaka till det här. Det blir liksom, de gjorde en konstig publikation eller publicering i Svenska Dagbladet igår och föregår, så där i på nätet i alla fall. Så kom historien med Micke Rawlinson upp igen. Och det rör ju inte korruptionen i EU i exakt någon liten utsträckning. Och om man ser den frågan ur det perspektivet, så måste man väl nästan säga att när det där ser dagens ljus, så är det slut med EU. Det är alldeles för många korrumperade inblandade i det. Allt ifrån italienska läkare som behandlade Rawlinson, och på KI dessutom. Det var ju den där strupmakaroner, Macchiarini eller vad han hette. Han var ju där också. Det verkar mycket italienska läkare där. Mm. Ja, det är konstigt. Och läkarstudenterna, de här som hade studerat i utomlands och så och betalade för det. Ja, de behövde inte läsa en rad alltså. De fick tentorna innan och kunde lära sig dem utan till. Det var fyrvalsfrågor. Ja, faktiskt. Ja. Snabbt. Mm. Ja. Seriöst, något så in i helvete. Ja, faktiskt alltså. Ja. Ja. Seriöst med stora bokstäver. Ja, och Barbro Karlsson tar ett brottstycke ur texten och skriver så här. Enligt Nils Resare finns ett problem med diplomatin och mellanstatliga organisationer i EULEX. Det har någon slags rättslig immunitet. Här finns inga länders jurisdiktioner som kan åtala. Diplomatin på den här nivån går ofta ut på att man kommer överens om. Eller kommer överens. Ingen straffas, ingen hängs ut, inget ska synas av det skit som hela tiden finns där. Han berättar att han stött på det även i andra fall kopplade till internationell korruption. Alltså korruption bygger ju på tystnad, det bygger på att folk håller käften. Mm. Givetvis. Ja, konstigt. Och sen är det med EU och diplomater och sånt där. Det är ju någon slags rättslig immunitet. De har rättslig immunitet. Det går inte att åtala. Nej, precis. Det är ingen slags rättslig. Det är genomruttet och det är fullkomligt uppenbart att det är så. Ruttet och korrumperat. Ja, vi kommer tillbaka till Rawlinson några gånger idag åtminstone. Ja. Och med tystnadskultur, det är ju ett ord som svenska folk känner till, inte minst då på västkusten. Goa gubbas anda. Det är en bra poäng, Conny. Tänk vad skönt att du tog upp det. Då slapp du. Ja. Jag garvade när de sålde bergrummen där till... Ja, strö in salt i såren här bara. Å andra sidan, hur mycket skit jag ner där nere, så är det inte mindre på andra sidan. Nej, det är sant. Och det gäller fan hela. Ja, andra sidan då, noga räknat på Dalarö, har Daniel Ek, eller hade i alla fall ett hus förut. Ja, som Peter Wolodarski och alla de där. De bor grannar nämligen de här. Där. Det är så. Ja, visst. Och han hade inte startat Spotify idag. Han skyller på Apple. Men han kanske, jag vet inte om... Han kanske aldrig tålar som Ericsson. Nej, jag vet inte. Men brukar inte Apple ha liksom lite ekonomiska diskussioner med Ericsson? Inte direkt. De brukar betala licens bara. Ja, just det. Men de brukar gnälla om att gaget ökar. Licensen är för hög. Ja, det är så jävla fint. Ja. Menar Daniel Ek på allvar att inte det spelar någon roll? Nej, det tror jag faktiskt inte. Han är allvar, tror han. Men det finns väl någon Wallenberg som har hus på Dalarö också? Han kan ju gå till grannen och fråga om det inte kan göra någonting åt det här, kanske. Det är så alltså. Ja. Jag vet faktiskt inte om det finns någon Wallenberg på Dalarö. Men ja, men det gör det. Alltså. Och lite Bonnier och sånt där. Liksom. Det bor många där. Alltså. Jag är helt övertygad. Ja, kanske en annan greve med, vem är det? Ja,
Ja, jag vet inte vad man ska säga om det där egentligen. Det är som... Nej, det är ju så jävla dumt så det måste vara svenskt. Det måste vara en svensk som uttalar alltså. Mm. Det är vad man kan säga. Ja. Om jag pratar techjättar och skit utan att prata Ericsson och telekom. Mm. Nej, men då... det är ju lite sådär liksom halv... beige liksom. Och jag är inte imponerad, men andra sidan hans uppgift är väl inte imponera mig. Nej. Men det här med Julex till exempel, att de här domarna och åklagarna och allt, alltså hela rättsapparaten är genomkorrumperad. Är det inte lite grann så att man får känslan av att det skulle kunna vara så på fler ställen, eftersom det blir så när det gäller i det internationella samarbetet, så finns det kanske anledning att misstänka att det skulle kunna vara så även på annat håll. Eller? Jag har inte sett några misstankar om det. Jag förstår inte hur det skulle kunna vara så om det inte var på det sättet. Nej, men det är ju lite så faktiskt. Det är mycket så. Ja. Alltså jag tycker bara det blir tråkigare och tråkigare. Det blir bara tydligare och tydligare. Det är rätt pinsamt ibland när man ser människor som inte förstår. Mm. Men de här plattformarna som sitter och skär emellan på allting, är det någonting som gynnar samhället på något vis där? Informationsflödesbegränsningar, är det någonting bra det? Nej, jag vet inte, jag är lite osäker på det, men jag misstänker att det kan vara så att det är lite dåligt faktiskt. Ja, jag behöver nog då för att fundera på det här. Ja. Och på SVT har man idag en IT-forensiker som visar en liten klipp på hur man låser upp en mobil på några minuter bara. Undrar om man har kunnat göra det länge eller kommer man på det nu, tror du? Bra fråga. Undrar om man kan göra det på distans. Undrar om de där som ligger under... Undrar om man kunnat göra det från dag ett. Kan det vara så att telefonerna är byggda för den sakens skull? Det vore ju för bakdörrar. Ja, men tänk dig om man ansåg då till exempel att de här mobiltelefonerna var liksom som någon form av liten händig kommunikationsutrustning som agenter kan ha i fickan då sådär. För jag vet ju inte vart en gång tidigare i historien så har man gjort någonting som heter århundradets underrättelsetjänstkupp. Då satte man in bakdörrar i sådana där också. Ja, konstigt alltså. Nej, men man kan ju men seriöst eller vad fan det är. Men det måste vara tydlig optik alltså. Men det här är ingen jättesvår tanke. Nej. Om man nu förstår att mobiltelefoner om man tänker pusha det för nästa grej. Samtidigt som man är intresserad av en enda sak egentligen, kontroll. Ja. Skulle man då missa något sånt eller? Ja, men vad fan? Ja, är det skitsvårt att räkna ut eller? Nu låter du så här arg då. Jag var med på hälsomys igår kväll alltså. Eller sån här. Ja, jag hörde lite på. Ja, vad hette det där då? Ja, på Twitter. Ja, hälsomys på Twitter, X. Ja, X, ja. Space heter det. Space, ja. Ja, jag kom in vid halv tio någonting och lyssnade. Ja, sådär, ja. Du, nu har DN gått ut med någonting. Spermiestöld gjorde värnpliktiga till ofrivilliga papper. Det har jag ju varit... på det där vid några tillfällen faktiskt. Och de här fertilitetsklinikerna. Och det där verkar... Och det är ingen vacker maskull. Nej, det är ju inte det. Och det här var ju alltså inte i förra veckan alltså. Utan det här var då redan på 60- och 70-talet alltså. Ja, det är så länge sedan så doktorerna som var med om det, de dog utav huvudbotten. Ja, vad jättekonstigt ju. Det är väl inte så att de har de här killarna och flickorna, eller vad säger, men männen och kvinnorna som har hållit på med det, det är väl inte så att de har haft en böjelse för det här med gener och sånt. Små mängelkopier allihop. Om man tog soldater. I Sundsvalls tidning var det märkligt nog ett ramaskri om det där. Och en kvinna som hade upptäckt att hon var liksom någonting, någon annan än vad hon trodde hon var. Hon var nog där. Hon är oavsett, men hon trodde nog hon kom från någon annan.
Det är inte så att de har valt ut en massa folk så där för det där. Redan då alltså, den när de tog dem. Nej, det var slumpmässigt. Det var slumpmässigt, bara lite halvt. Mm-hmm. Ja. De bara chansade här i bild. Jo, men... De hade ingen plan, inga idéer, inga tankar, utan de bara, åh, det här verkar intressant, vi kör lite slumpmässigt och allågan. Ja, men tror jag också. För det såg de ju alltid, jo. Ja. De bara skjuter från höften hela tiden. Ja, och så faktiskt, blir det som det blir. Alltså. Ja. Eller så är det på någon annan sätt. Ja. Ja. 50 spänn satsen då på 60-70-talet liksom. Ja, vad ska ja men säga? Det var det stod, det var 10 dagslön. Ja, jo, visst. Men ändå, alltså. Ja, men ja, om man ska ta de siffrorna kan man säga att det fan är inflation, eller? Ja, precis, alltså. Och den här Theresia Jack, den här Theresia Jack som det handlar om i den här artikeln i DN-artikeln då. Hon är alltså finns i Sundsvallstrakten. Jag tänkte just att jag undrar om inte det har varit liksom, är det kanske Umeå eller vad är liksom, ja, jag vet inte, men det känns att det alltid hamnar i Sundsvall. Är inte det konstigt? Ja. Ja. Och det är på något vis så, alltså. Och det här är ju inte första gången, det här var ju liksom har ju hänt i Halmstad också. Och om det, huruvida det här har hänt eller inte hänt på de sedermera privatiserade eller privata fertilitetsklinikerna, det orkar man ju inte ens tänka på. Nej. Ja. Då kan man ju säga, då var det säkert en jävla fin utväxling på de där fåtal kronorna. Så kan man säga. Mm. En annan såg man tänka på också, det är ju den här filmen Pojkarna från Brasilien. Ja, det kan man tänka på, ja. Mm. Ja, man absolut tänker på. Och CRISPR och gensax, alltså. Ja, men sådana orolig 20-året fan. Ja. Ja. Fröken Klara Sinnerstad tycker att det är märkligt att de lyckats behålla allmänhetens förtroende trots att de avslöjas om och om igen. Mm. Ja, med det här tvivelaktiga beteendet. Ja, det kan man ju faktiskt hålla med om. Men det kanske är också så att snarare en beskrivning av den befolkning som väljer att inte reagera trots att det ändå avslöjas offentligt. Mm. Och jag tror det är det att förtroendet är kvar, det är just precis som du säger, de bara skiter i det. Ja. Det är inte mina problem. Det är så jävla svenskt och helt enkelt, men det är inte mina problem och jag har det bra dessutom. Ja. Ja, det är konstigt. Jag menar, ärligt talat, förtroendet för samhället och det kan inte säga så på topp någonstans. Nej. Inte någonstans. Nej. Däremot är ju alla jävligt oense om varför det är som det är. Men de är ganska överens om att förtroendet för sig. Den prostituerade Karin Eriksson i Dagens Nyheter idag. Ja, nu är det priming kan man väl säga. Och nu, det kan man säga. Det kan man säga. Det är sista lagret munja som ja, så är det. Sverige tycks slutligen vara på väg in i NATO. Men Donald Trump, han vill ju fortfarande ut. Ja. Enligt tidskriften... Det är riktigt sant, han vill ha bort NATO. Egentligen. Ja, precis alltså. Ja. Enligt tidskriften Rolling Stone så smider den för detta presidenten nya planer för att undergräva försvarssamarbetet. Och det här med NATO och den verksamheten är kopplat tillbaka till Mickey Rawlinson och NATOs egen underrättelsetjänst i Europa och EUs underrättelsetjänst som Mickey Rawlinson tillhör, det där Eulex och så vidare. Det sitter liksom ganska intimt förknippat, eller ja, sammanvävt alltså. Det kan man säga, att utan vidare alltså. Ja. Och konstigt vore det bland annat. Ja, och det är känt att Trump var beredd att lämna organisationen under sin mandatperiod från januari 17 till januari 21. Då stretar rådgivarna mot minsann. Ja, men... Jag är inte säker på att han var redo att lämna. Han var nog redo att göra som han gjorde. Ja, det skulle jag säga. Men vi lämnar det där än så länge. Enligt en artikel i magasinet Rolling Stone har den före detta presidenten inte ändrat inställning sedan dess. Tidskriften uppger att han och hans rådgivare diskuterar hur de ska kunna överge alliansen alternativt banta samarbetet radikalt.
Och det är klart, någon liten filial ska man ha kvar i Europa, kan tänka. Ja, vad det nu kan vara kanske, någonstans. Kanske lite norr. jag tror vi har någon artikel om det också faktiskt. Ja, ja, jo, jo. Ja. Trump ställer inte upp på själva grundidén i artikel 5 i det nordatlantiska fördraget. Den som säger att ett väpnat angrepp mot ett medlemsland är ett angrepp mot dem alla. Han kräver att övriga NATO-medlemmar ska satsa betydligt större resurser på försvaret och i ärlighetens namn. Vad är det för jävla dumheter? Och om alla hela tiden har möjlighet att kalla på den dyraste krigsmakten på planeten så fort man upplever lite oförrätter. Känns inte det som att det undandrar på något vis skyldigheten att agera på ett omdömesgillt sätt för respektive lands vidkommande då? Utan de kan ju alltid lösa in checkarna med någon annans militära muskler. Det är ju onekligen en risk som ja. Och sen, jag vet inte som det stod där, vad det här, de skrev nu då, att Trump tyckte de skulle betala mer helt enkelt. Ja. Och det stämmer ju på sätt och vis, men vad han faktiskt sa, det var att ni kanske skulle ta och betala det ni har lovat att ni ska betala. Ja, till att börja. För det var ingen av dem som nådde upp. Nej, det var knappt några i alla fall. Han ska, han ska. Det var allt han sa egentligen. Ja, men det blir ju konsekvensen. Om de inte gör det så lämnar de. För det kan inte vara så att USA ska betala för allihopa. Nej. Ja, han ska också gjort klart för den närmsta kretsen att han inte vill ha några NATO-älskare i staben i Vita huset nästa gång. Trump är förstås väl medveten om att åtskilja av hans partikamrater i Washington har varma känslor för samarbete. Det beror ju på att de får ju stora bidrag av krigsmaterielindustrin helt enkelt. I somras presenterade den republikanska senatorn Mark Rubio ett tillägg till försvarsplanen ihop med demokratiska senatorn Tim Kaine. De vill införa en ny regel som säger att en president måste ha stöd av 2/3 av senaten för att lämna NATO. Ja, om förslaget blir lag blir det svårt för Trump att överge alliansen helt och hållet, men han kan fortfarande undergräva samarbetet. Rolling Stone uppger att Trump leker med tanken om ett NATO på standby. Ja, någonting måste de, kan inte säga som det är egentligen, för då tappar folk geisten nu, för det här ska, den här folkbildningen måste fortsätta en stund till alltså. Ja, vi måste nå utbildningsmålet innan det kan så att säga bli landning eller touchdown då med fotbollen. Tidningens källor hänvisar bland annat till en färdplan från tankesmedjan Center for Renewing America, där den konservativa redaktören och akademikern Sumantra Maitra diskuterar hur USA kan röra sig bort från Europa och mot ett passivt NATO. Ett av huvudslagen är att avveckla stora delar av NATO-byråkratin som förmodligen möjliggör en hel del korruption, skulle jag säga. Som förmodligen inte har existerat utan korruption. Nej. En person från den tidigare Trump-administrationen bekräftar för Rolling Stone att Trump gillade flera av idéerna i rapporten. Säkerhetspolitiker i hela västvärlden har anledning att läsa artikeln i Rolling Stone noga. Donald Trump har kopplat greppet om republikanerna inför primärvalen nästa år. Och det kan vi väl säga först som sist då att de primärvalen är avslutade igår för Donald Trumps vidkommande, som han ser det. Det är liksom färdigt. Nu har vi kommit tillbaka till det. Han har gått ut med det så alltså. Vi kommer tillbaka till det. Donald Trump har kopplat greppet alltså om det här. Och det mesta talar för att han blir partiets presidentkandidat igen. Han är impopulär bland allmänväljarna, men det är Joe Biden också. Och hans kritik mot NATO får betydelse även om han misslyckas med att återerövra Vita huset i presidentvalet 24. Den före detta presidenten är även en magnifik opinionsbildare på högerflanken av amerikansk politik. Hans upprepade attacker på det omfattande militära biståndet till Ukraina har fått fäste bland väljarna. Stödet för USAs strategi i kriget minskar ständigt på hemmaplan, och ex-presidenten
har bara börjat. Allt talar för att utrikespolitiken blir en viktig slagpåse i Trump-kampanjen nästa år. Ja, den får ganska starkt understöd av inrikespolitiken också, och som kommer att handla om valfusk i de här fallen där Donald Trump då är släpad inför tinget helt enkelt, va? Och har bereds möjligheten då att bevisa att han inte är skyldig till det han anklagas för, och det görs alltså med fördel genom att visa att någon annan har gjort det han är anklagad för. Faktiskt det bästa sättet du gör det på. Det kan man säga alltså. Ja. Och flera av hans republikanska rivaler i primärvalen propagerar för olika varianter av isolationism i Washington. Vivek Ramaswamy, som jag tror jag sa förra gången pratade om honom. Ja. Delar skepsisen mot NATO. Tech-entreprenören Vivek Ramaswamy berättade nyligen för Dagens Nyheter att han tycker att hoten från Kina är viktigare än NATO. Nu säger han till politiksajten Politico att det är rimligt att diskutera ett utträde ur NATO och FN också. Det låter lite som de hänger lite löst till FN och NATO i sina nuvarande former och tappningar. Jag kan ha fel. Och då vill jag bara poängtera att när jag började säga det för 10 år sedan, eller dryga 10 år sedan, ja, kan man väl säga, då fick man en stor foliehatt. Det fick du säkert, det är jag övertygad om. Men jag vet att första gången jag hörde det där, så jag tänkte, det hade ju varit trevligt. Och så började jag kolla lite grann på följarresonemangen. Och då så är det samma åsikt. Jag kom fram till den åsikten ganska snabbt faktiskt. Faktiskt. Och det är Santamonius där då. Han har ifrågasatt NATOs uppdrag och gjort klart att han tycker att alliansens medlemmar borde bidra mer till kampen för att minska det kinesiska inflytandet. Och ja, jag vet inte, det är ganska många länder som är beroende av Kina faktiskt och inte tycker det är någon bra idé alltså. Och ganska många. Kontrasten mot Joe Biden kunde inte vara större. Den sittande amerikanske presidenten har satsat politisk prestige på att få in Sverige och Finland i NATO. En talesperson för Biden-kampanjen säger till konservativa Washington Examiner att Trumps hot om att överge NATO visar bara en sak. Alltså det, ja, han bryr sig bara om en sak. Alltså, sig själv. Jag vet inte vad jag ska säga. Karin Eriksson, hon har nog jobbat länge som prostituerad för att vara tvungen att skriva. Ja, faktiskt alltså. Det är så, ja. Ja. Det kan man säga alltså. Och ja. Det är, ja. Det där med att vilja komma in i värmen och så upptäcker man att det fanns ingen ved liksom. Det är en bra liknelse alltså. Ja, Ungern och Turkiet ur då kanske. Jävla vart nå. Ja, det kan man ju säga. Det kan man säga. Jag tror att det... Det finns ju plats för Sverige sen. Ja, men eller hur? Det tror jag också. Ja. Vi ska resonera lite kring det där också då. Och ja, det här med att vara anställd på en annan myndighet i det här fallet med den framgångsrike militären och hans FRA-kvinna där som är ett äkta par då. Ja, anställd på en annan myndighet. Kan det vara myndigheten för psykologiskt försvar kanske? Kan du säga? Ja, kanske var det. Grejen är liksom anställd på en annan myndighet än försvarsmakt. Samhällsskydd och beredskap kanske. Ja, jag vet inte vilka myndigheter. Det känns ju som om man då drar en eller så här hypotetiska analogin då, det här med att det är en av de här militärerna som syns på TV hela tiden. Men då är man ju nästan där igen alltså. Är inte det lite Bidenskt då? Oerhört tror jag. Men sådana här saker sker nu i det här skedet. Ja. Jag tror det inte vara planerat på något sätt. Nej, det smög under radarn helt enkelt. Ja, visst. Men det är ett globalt folkbildningsprojekt. Ja, men då undrar ju vänner vad ordning. Vad fan gjorde kontraspionaget då när de upptäckte det här? Eller nu?
Men det får vi aldrig veta, för det är ju Och då gjorde de den här gången inte som hela spionverksan alltid gör i de här sammanhangen, man ertappar en sån här. Det vill säga man gör om det till sin egen tillgång. Mm. Ja. Och börjar mata ut åt andra hållet. Det kanske de har gjort, men nu går det inte längre, så därför var de tvungna att arrestera. Ja, man vet ju inte. Nej, det gör man ju faktiskt inte. Men man kan säga så att det är ett plausibelt scenario alltså. Mm. Att det vi ser nu är konsekvensen av att... Ja, och de har ju spelat det här. Till och med överspelat det här skulle man kunna säga. Så när det här är slut kommer ju inga alls andra ha varit så framgångsrika på att förmedla en falsk bild till den svenska befolkningen. För trots allt så... Ja, den större delen, den informationshanteringsdelen av det moderna kriget, där är ju så att säga den psykologiska påverkan på den egna befolkningen. Det säger, det är inte mycket mer. Det står ju, det säger ju lite rakt ut liksom att det gäller att upprätthålla. Vad är det som ska upprätthållas då i så att säga den psykologiska föreställningsvärlden? Är det bilden av verkligheten om en humanitär och demokratisk stormakt? Lycka till i så fall. Ja, det vet man ju inte naturligtvis. Och Viktor Orbán har ju lovat att Ungern inte ska bli sista land som säger ja till Sverige. Okay. Nej. Ja. Nej, säger de nej så blir de så inte blir sista land som säger ja. Nej, det är ju en grej alltså. Så är det ju. Och är det någon annan som gör att det här går i stå? Ja, då behöver ju inte Ungern säga något alls. Nej, så är det ju också. Mm. Och det var ju en tänk att man tar upp det i svenska medier, det tycker jag är konstigt. Är det på något vis kanske för att den svenska befolkningen ska reagera att Sverige ingår i det här internationella folkbildningsprojektet? Varför skulle Viktor Orbán formulera sig på sånt där klumpigt vis annars? Du menar att svensk media på något sätt har en roll att spela i folkbildningsprojektet? Ja, för den jag tror att svenskarna trots allt är mer vana vid att följa fördumningsmedierna än att sitta och lyssna på dig och mig. Det är sant. Ja. Det går inte att förneka. Alltså. Ja, det är fan lättare att få morsans katt att fatta än att få morsan att fatta i en del saker. Alltså. Ja. Sådär alltså. Jaha. Och NATO-kritikerna kan gå och lägga sig igen, säger Torbjörn Nilsson i Svenska Dagbladet från andra flanken då, så att säga. Vi måste ju hålla upprätthållet. Ja, det är jävligt mycket NATO och från alla kanten. Ja. Och nu är det ju så här att det här handlar om de här 20% då av befolkningen då med ska ha ett tillräckligt medvetande. Där ligger liksom brytpunkten. Nu alltså, det har han alltid gjort och det har han gjort ända sedan Paretos dagar alltså. Som ja, sagt, universum är universum språk i siffror. Ja, man kan väl säga att NATO, man kan säga att NATO-frågans betydelse inte till någon ringa del är beroende av den inrikespolitiska situationen i USA och det kan alla se här och nu alltså. Och om det spårar ur mer med underlivsporslinet och all den verksamhet och tvätta pengar hit eller dit som bara dyker upp som en syndaflod överallt nu. Varenda dag är det något nytt liksom. Ja, det är bara konstatera. Det är värre. Det går för underlivsmuslimer på USA. Det som är skit får vi här. Vi har fått kurdiska rävar och annat. Ja, faktiskt. Erdogan har alltså skrivit på den svenska ansökan. Men vad lämnar det den svenska NATO-debatten? Jag trodde att man kunde lita på Erdogan. I flödet dyker tweeten upp nästan omedelbart efter att flashen har gått ut från nyhetsbyrån. I huvudet snurrar frågetecknen runt längre än så. Lita på Erdogan frågetecken då alltså. Det tar flera sekunder innan jag fattar. Det är NATO-kritiker som skriver. Det är ett skämt. Eller? För den som aldrig önskar Sverige skulle, eller Sverige för snart 1,5 år sedan skulle ansöka om medlemskap i en allians med några av de länder i världen som har haft den mest anmärkningsvärda utvecklingen det senaste decenniet. Och det där är ju också en lustig formulering alltså.
Har det gått bra då det sista decenniet? Är det han menar då? Jag är inte, ja, det är klart. Anmärkningsvärt är det i alla fall, det är helt säkert. Ja. Ja. Blev ju då i alla fall då Recep Tayyip Erdogan till slut ett slags möjligheternas man då. Hans envishet fördröjde medlemskapet och kunde rent av skälpa det. Han av alla människor som ja, han som från början i sig varit deras motargument, men nej, NATO-kritikerna kunde inte lita på Erdogan, inte Erdogan, inte ens i detta. Ja, vi kan väl säga så här, jag känner mig full av tillförsikt när det gäller Recep Tayyip Erdogans absolut agerande. Mm. Till slut skrev han emellertid under då och skickade vidare sina papper till det turkiska parlamentet, och ska man tro den skinande glada Ulf Kristersson och den strålande lycklige Jens Stoltenberg på presskonferensen i Stockholm i tisdags, var det en fråga om att spurta, eller är det en fråga om att spurta? Förhandlingarna mellan Sverige och USA går nu in slutfas, sa Kristersson. The time has come, sa Stoltenberg. NATO-kritikerna kan gå och lägga sig igen alltså, eller? En stabil majoritet av svenskarna är för ett medlemskap i NATO. När Ipsos mätte i augusti i år svarade bara 18% att de var emot ansökan, medan 63 sa att de var för. 18 är inte så långt från 20. Nej, det är faktiskt inte. Kriget och finländarna, socialdemokraterna och sverigedemokraternas svängning, det som hände vintern 22, har kanske för alltid förändrat medborgarnas uppfattning om alliansfrihet, men en femtedel är en femtedel. Ja, det är ju det. 20% är vad det är. Ja, vad ska den opinionen ta vägen nu? När det ungerska och turkiska parlamentet väl har tagit de formella besluten. Alla möjligheter för aktörer där som vill dra ut på tiden ytterligare kvarstår ju. Vad händer då? Kommer det att finnas någon NATO-kritik kvar i det land som så länge vant sig vid alliansfrihet? Nej, man får känslan av att när med läser fredsfittan. Ja, en slags dagbok från omvälvningen som svenska fredsavgångna ordförande Agnes Hellström nyligen gett ut. Det är lite svensk, lite problematik med korrekturläsningen här verkar det som på Svenska Dagbladet. Hellström, det är något som faktiskt, alltså det är det förekommer mer och mer. Ja. Det är otroligt mycket slarviga stoffer. Ja. De har inga program för det här längre. De har inte råd. Nej, det verkar inte som de har ett rättsmedelsprogram. Det är helt jävla mål. Hellström tar läsaren från Folk- och försvarskonferens i Sälen 22 i ett Sverige där majoriteten av befolkningen är för alliansfrihet, men där de säkerhetspolitiska högdjuren önskar något annat. Jag är minst sagt en udda fågel på fjället. Det är som att möta en vägg av likriktighet. Till samma konferens 23 när alla på Högfjällshotellet är strålande glada och kristdemokraten Sara Skyttedal pratar om att skicka JAS till Ukraina och visa omvärlden hur bra planen fungerar i ett skarpt läge. För det vet hon nämligen. Begreppet defensiva vapen är bortglömt. Kriget i Ukraina tycker de ska vara ett showroom för ja, Saabs marknadsavdelning egentligen då. Hon fulciterar försvarsreporten Mikael Holmström. Hon lyckas aldrig förklara den interna strid som Ukraina-kriget för med sig till svenska freds. Och som alla moderna faktaböcker korsklipper hon dessvärre in sitt privatliv till en grad att man måste bläddra som en dåre för att slippa läsa om alla gånger hon åker till familjens stuga i Sälen. Jaha. Men som tidsdokument i boken ovärderlig. Här är den på pränt. Upplevelsen av att tystas, marginaliseras, besvikelsen och bitterheten, vad kommer att komma ut av den? Och det vill jag säga då, för det kommer ju komma en sån bitterhet och besvikelse. Men den kommer inte från NATO-motståndare. Nej, så är det ju. Och det kanske man ska ta hänsyn till också. För trots allt är det så här då, när vi når de här 20 och de andra kommer att vika sig. För att de vet och märker att de 20% som håller emot, det är inte de som ja, var sämst i skolan. Det är inte så alltså. Nej. Även om skolan var vad den var, så ja, de var inte ens sämst för den sakens skull alltså. Nej.
Det är konstigt alltså. En avgörande förklaring till att det gick som det gick är förberedelserna. Hon fångade, men inte riktigt i full, och kanske för att det öppnar för kritik av den egna organisationens förmåga. I över 2 decennier har bildade ja-sidan opinion för sin sak. Från 90-talets kritiska debatt om kalla krigets dolda allians och fram till krigsutbrottet 22 skapades en elit som kunde detaljerna. De argumenten översköljde nej-sidan och förbluffade den. Experterna hade övergett doktrinen långt innan folket hade börjat fundera. Talande är den lista som Försvarshögskolan skickade ut några dagar efter krigsutbrottet med tillgängliga experter för att kommentera läget. Vad konstigt. Det verkar nästan som att den politiska militären sprang den djupa statens ärenden. Eller har jag uppfattat det fel? Nej, jag har samma uppfattning. Det kan gå fel ändå naturligtvis. Ja. Och det är väl så här också, om du är en politisk militär, ja, vilka andra så där. Ja, nästan alla var uttalade NATO-förespråkare, konstigt alltså. Mm. De kanske vet det, att om det här fick ha sin gilla gång i förhållande till verkligheten, så skulle den militära verksamheten kraftigt komma att ifrågasättas och på sin höjd uppgå till en försvarsmakt. Och politikerna skulle tvingas ta ansvar för sitt agerande gentemot omvärlden. Är det svårt att förstå, tycker du? Nej, jag tror inte att du tycker det. Nej, du tror rätt. Ja. Jag tycker ja. Det. När hon är som mest förgrämd. Ja. Är det svårt att inte tänka på en annan säkerhetspolitisk minoritet, de som önskade kollektiv säkerhet istället för alliansfrihet i slutet av 40-talet? Då var det folkpartisten Sven Wedén och moderaten Jarl Hjalmarsson som bar förlorarnas... Fick upprätthålla kulissen. Ja, då tog NATO-förespråkarna på sig en offerroll som länge minskade deras förmåga att påverka den svenska linjen. I samma fälla riskerar nu NATO-kritikerna förstås att gå i då. Ja, det kan vi få väl se helt enkelt. Utanför Rosenbad i tisdag stod 4 grånade demonstranter runt en skylt. Sverige behöver inte NATO för fred. Det är NATO som behöver Sverige för krig. Det är så kallt ut. Det var som att ett argument saknades. Den djupa staten typ. Ja, kan vara det. I Parabol, den typen av vänstertidning som annars publicerar Guillous irritation över borgaren Knausgård, har tilldelats Leninpriset, skrev vänsterpartisten Nadja Almaki tidigare i år. Faktiskt något riktigt intressant om den svenska NATO-kritiken. Kära NATO-motståndare, Erdogan är inte huvudfienden, skrev hon. Nej. Och så frågar hon varför hennes partikamrater och andra ödslat så mycket kraft på tal om den demokratiska utvecklingen i Ungern och det auktoritära styret i Turkiet. Varför tillät vi att Erdogan blev huvudpersonen i det här? Varför inte Trump eller Biden? Att säga att de här artiklarna från olika tidningar går i varandra, det är ju liksom ett understatement alltså. Ja, att utelämna NATOs tydligt ideologiska och politiska historia med dess intressen eller dess huvudaktör USA stärker inte motståndsrörelsen, skrev Almaki. Och där pekar hon väl på en faktisk förändring. NATO-processen tryckte undan något som ändå funnits bäring för i svensk debatt. Diskussioner om USAs roll i världen, Afghanistan, Guantanamo, kriget i Irak och alla de konflikter som följde på det. Det försvann liksom bara. Upp. Ja, är Sverige helt i fred med USA nu? Känns det bra? När Kristersson och Stoltenberg talat klart och journalisterna glidit ut genom Rosenbads dörrar till de demonstrerade herrarna på gatan, kom 2 damer spatserande. Vi kan väl säga så här, de här damerna känns lite grann som de tillhör 80%-gänget alltså. Säga nej till NATO, när ryssarna gör som de gör, fnösten genom de vandringsstavarna. Ja, de hade väl kommit och hjälpt oss ändå. Andra sidan, det tror jag i alla fall, sa vi innan. Ja, men då är det väl lika bra att vi är med. Varför då? Om de kommer att hjälpa oss i vilket fall som helst, så är det bättre att vi inte är med. Det kostar ju ingenting då. Det borde till och med en svensk fatta. Ja.
Ja, de är nog 80% där. Ja. Om de ens fanns. Det var ja. Naturligtvis. Och det är ju struligt nu med det här att underhålla de här krigen då med ekonomin då. Det saknas pengar och det beror ju på att den amerikanska kongressen är liksom stängd på något vis. Ja. Det kan ju ha lite med skuldmättnad att göra också. Men det kan... huvudsaken är ju för att kongressen saknar toppman och vi kan hjälpa till det. Ja. Och nu nominerar man då en talman från Republikanerna då, som heter Mike Johnson. Och han blir fjärde personen på 2 veckor att nomineras efter att Kevin McCarthy avsatts i en historisk omröstning i början av oktober. Ja. Och han är fjärde personen och den sena tredje då. Han lollar ner det efter 4 timmar. Ja. Och då kommer den fjärde. Ja, Johnson som är nog... Vi sa väl det förra gången. Det här kunde de lösa på minuten om det var det kom an på. Men det är inte själva poängen. Nej, utan det här handlar om optiken nu. Optik, ja. Men även det är praktiska saker också. Som sagt, då är det jävla problem med finansieringen. Ja. Och det blir ju liksom en omedelbar konsekvens av det här då. Johnson som, och då kan man väl säga så här, ett tydligt exempel på att alltid springa och gnälla och begära hjälp av USA, det är väl ändå Israel i de här sammanhanget. Det är ingen som hade brytt sig om Israel utan USA i ryggen. Utan USA så hade inte Israel funnits, punkt slut. Ja. Så är det. Ja, precis alltså. Och Johnson i alla fall, han är något av en nykomling inom politiken och förlorade kampen om nomineringen mot Emmer. Men ställde upp på nytt när partikollegan kastade in handduken. Nej, det var inte, jag tror inte det var uppgjort. Alltså. Nej. Det mesta talar dock för att Johnson, likt sina 3 föregångare, kommer att misslyckas till följd av de interna slitningarna inom partiet som har gjort det omöjligt för ledamöterna att enas kring en ledare. Att jag inte läser som det är skrivet, det beror på att det är ännu sämre svenska i den här alltså. Ja. För Tom Emmers del dröjde det bara minuter efter att en oenig samling republikaner valt honom tills det att han avsade sig kandidatur. Jag tror det var 4 timmar, men det spelar ingen roll. Jag tror det var mer. Ja, men det spelar ingen roll. Ja, i och för sig 240 minuter. Ja. Enligt envisa viskningar i korridorerna i Washington saknade han stöd att bli vald av hela kammaren. Nådastöten levererades av tidigare presidenten Donald Trump som från New York meddelade att Emmer inte var Trump-supporter och att det ser ut som att han är slut, men vi får se. Ja, om Johnson som valdes in i representanthuset 17 mot alla odds skulle lyckas bli vald skulle han bli den minst erfarna talmannen på över ett sekel. Han är mest känd annars då för att ha varit en av de drivande krafterna bakom ett initiativ där över 100 republikaner skrev under ett dokument till stöd för att ogiltigförklara valresultatet i 4 så kallade swing states som vanns av president Joe Biden 2020. Utan talman ligger representanthusets arbete nere eftersom inga lagförslag kan godkännas. Det är ett stort problem när visst stöd till Israel och ett hjälppaket till Ukraina är på G. Alltså. Och den 17 november måste en ny budgetlösning vara på plats. Annars riskerar USAs statsapparat att stängas ner. Ja, just det. Vi har skuldtaket också. Det är ju bara på 3 veckor. Men man måste ju ändå ge dem att de alltså... Det klickar i ganska bra. De gör ju det mesta möjliga av det. Ja, på sitt sätt alltså. Ja. Ja, öppenheten har tappat balansen står i Svenska Dagbladet också. Linnea Dubois och öppenhet och transparens. Jag vet inte. Konstigt, det verkar svårförståeligt det där. Ja, jävla svåra begrepp. Oerhört. Ja. Jag vet inte vad. Faktiskt, det där är konstigt. Och då gömmer man sig med att ja, men staten är ju alltid korrumperad. Ja. Det är väl kanske beroende på att den inte är så transparent i så fall. Det skulle kunna vara det eftersom... Ja, men alla förstår ju med en gång om det är total transparens och det är ingen som kan korrumpera.
Hallå. Nej, men alltså det verkar vara svårt att förstå det där med att transparens, det är liksom en rätt viktig grej. Dåligt idé. Med det sagt, att också att ska man bekämpa det här, den institutionaliserade korruptionen, då kommer inte transparens av metoden. Så kan man säga också. Faktiskt. Och hanteringen av insamlade personuppgifter är naiv i dubbelmärkelse. Nu, den nu tillsatta personuppgiftsutredningen är mer än välkommen, men det behöver behövs verkligen, eller uppenbarligen ytterligare än. Ja. Och Sverige har ovanligt utdömande register över sina medborgare och invånare. Vi har därutöver en vidsträckt offentlighetsprincip. Allt från civilstånd, bostadsrätt och inkomstuppgifter och brottshistorik går att begära ut med några klick eller ett telefonsamtal. Den som har tekniken eller tiden eller tekniken för att systematiskt samla in allmänna handlingar kan använda resultatet både för att bygga upp lukrativa databaser och effektivt kartlägga enskilda liv. Sådana databaser finns självklart redan alltså, och används av kommersiella eller kriminella, ska jag säga. Jag tänkte det skulle vara fint. Ingen större skillnad. Ja, det är vinstmaximering lika så. Liksom. Ja. För att genomföra allt ifrån telefonbedrägerier mot äldre till attentat mot SIS-anställda eller gängmedlemmars anhöriga. Eller häcka på bankerna. Ja, jag vet inte. Det gjorde de här sist. I grunden handlar det om vem eller och vad statligt insamlade uppgifter ska vara till nytta för. Mm. Insyn i den offentliga maktutövningen är något helt annat än privatadministrerade register över människors tillgångar. Mm. De kanske tänker på de här gamla försäkringsregistren. Eller så gör de inte det. Att enskilda medborgare inte heller kan vägra lämna ifrån sig all denna information ställer särskilda krav på att uppgifterna hanteras med omsorg. Och det har ju Transportstyrelsen visat med föredömlighet, alltså hur bra det gick med absolut. Det. Alltså. Ja. Så det går inte att klaga på den uppgiften. Nej. Problemet är väl att jag vet inte fan, jag misstänker den är bra bit över 80% av svenskarna, jag kommer inte ens ihåg det. Nej, det är väl där det ligger någonstans, men det spelar inte så stor roll, för när vi är på de här 20 så följer de i alla fall. Och sen kommer inte de ifrågasätta varför det blir som det blir. Och sen är ju uppgiften då att hela tiden höja lägsta nivån i samhället. Alltså. Mm. Det är ju hur... Och det är en uppgift som aldrig någonsin tar slut. Det är så samhällen utvecklas. Det är så individer utvecklas. Ja, så är det. Det är en evigt pågående process. Eller evigt, ja, fram tills individen dör i alla fall. Ja, så kan man säga. Och något har blivit fel i balansen mellan öppenhet och integritet. När gängkriminella kan kartlägga vem de vill samtidigt som till exempel kommuner inte ens får snegla på motsvarande information för att förhindra att olämpliga personer arbetar i den offentliga förvaltningen. Det är ju lite dumt. Ja, Justitieombudsmannens nyliga och svidande kritik mot Södertälje kommun efter tidigare invändningar mot andra kommuner med liknande rutiner sätter fingret på den här skavanken. I den andra änden av lagstiftningen gällande personuppgifter, JO konstaterar att kommunens rutinmässiga granskningar är av arbetssökande och anställda bryter mot rätten till privatliv. Det Södertälje kommun har gjort är att löpande via ett anlitat bolag begära ut offentliga handlingar om anställda kopplade till 4 brottskategorier, sexualbrott, narkotikabrott, våldsbrott och ekonomisk brottslighet. Det främsta syftet har varit att förhindra att kommunens verksamhet infiltreras av kriminellt belastade personer som också kan tänkas ha andra lojaliteter än den till kommuninvånarna. Enligt kommunen har arbetet givit resultat. Ja, det är väl såklart att det har gjort det enligt kommunen, men det har det ju gjort enligt Julex tjänstemän också. Medan det i verkligheten inte har gett ett skit, och dessutom
avslöjat att Julex är genomkorrumperat. Tror du det kan ha sträckt sig ända ner till kommunnivå det där möjligen? Ja, det kan jag inte tänka mig att det är på något annat sätt. Så det tror jag. Ja, det tror jag också. Ja. Jag tror till och med att det har funkit lägre än så. Att Södertälje och andra kommuner sedan länge har haft problem med välfärdsbrottslighet, systemhotande gängkriminalitet och infiltration av byråkratin bör kunna säkerställa redligheten hos sina anställda är alltså självklart. Det handlar om att försvara den offentliga maktutövningens integritet. Den där försvarar den offentliga maktutövningens integritet, ska inte den liksom genom sitt varande försvara sig själv? Jo, exakt så. Precis exakt så. Hur kommer det sig, tror du att de här situationen med ett växande misstroende mot myndigheterna, har det någonting att göra med att med det människor där i som men det kan det vara så här att det har någonting med avsaknaden av maktdelningsprinciper att göra. Kan det vara så också? Det kan också vara. Då hade man ju i så fall haft en automatisk tillsyn på vad de andra höll på med. I bästa fall, ja. Men det har i alla fall funnits någonting. Som... Det är inte så att det saknas korruption i USA på det viset i någon stor utsträckning. Men det är i alla fall bättre att ha någon form av begränsning på det där än att inte ha någon alls. Och framförallt om man sen inte kontrollerar hur det fungerar, utan säger att vi har en folksuveränitetsprincip och det, ja. Förtroende är ju bra alltså, men kontroll är ju inte sämre. Nej, och all offentlig makt utgår ju faktiskt ifrån folket, så då man kan ju inte korrumpera hela folket, så då kan det vara korrumperat alltså. Ja, det här resonemanget är ju lite sådär alltså, som ni själva märker, alltså det är nog dags att vi skaffar oss någonting att stå på, en grund alltså, en rättslig grund på något vis alltså. Det här är för klent och det blir bara löjeväckande alltihopa. Och ja, det ger och tänk så här då. Nu har JO alltså konstaterat att lagen i dagsläget inte ger utrymme för sådana bakgrundskontroller. Men om det nu går ut på att korrumpera det här. Ja, men då är man väl inte så jävla dum. Det är ju ingen som ska skaffa en bolagsmålvakt som tar någon som är sotsvart på det viset. Det verkar ju kontraproduktivt. Det verkar ju helt otroligt. Om man nu tänker så här då. Jo, men om det nu är svinkorrumperat högst upp i Julex. Och där sitter alltså domare. De har ju haft en juridisk karriär bakom sig och så vidare. Och nu verkar de blir ju inte domare på en kvart. Nej, nu verkar ju det nästan främst vara någonting som pekar på att då är man jättekorrumperad om man har varit domare i de sammanhangen. Jag har väl sagt det någon gång förut att i det här systemet, och det är inte bara Sverige, men hur grupp du kommer, det är desto mindre korrumperade inte. Det är helt givet. Ja. Så om det ser ut nu i alla fall, hanteringen av insamlade personuppgifter, naiv i dubbelmärkelse, och den nu tillsatta personuppgiftsutredningen är mer än välkommen, men det behövs uppenbarligen ytterligare, eller så kanske det är fel på systemet i grunden alltså. Så det spelar ingen roll hur mycket man lappar och lagar på det här. Syftet med systemet är ju vad det är då, och om man skott det så. Men å andra sidan, det är väl en sak som är bra med det här nu då, det här gängkriminaliteten, de håller på så. Den visas det upp alltså vad den, vad ska vi säga, den orapporterade gängkriminaliteten har sysslat med hela tiden. Ja, men så alltså. Ja. Och det här är ju någonting som sker på en bred front över hela planeten. Och ja, befolkningen i väldigt många länder märker att det är inte bara de två politiska partierna. Och handen på hjärtat nu, så måste man väl ändå säga att det börjar kännas förvånande det här. Med att någon överhuvudtaget tror på att den här politiska kulissen har någonting med någonting att göra i verkligheten. Eller? Ja. Jag tycker att Donald Trump borde riva hela partikulisskiten nu. Det passar bra. Ja, det hade inte stört ihjäl. Det ska jag väl erkänna.
Alltså ja. I det där också, det är väl lite nyttran av egen frustration av att det tar så långt. Mm. Men nu kommer den perfekta. Men det kommer ju. Ja, den här perfekta stormen är, ja, som sagt. Mm. Vi ser ljuset av den i alla fall. Ja, ja, och är det någonstans som ska visas upp först för världen och se, så är det väl kanske USA. Det är en glatt Kanske är så, ja. I samband med valfusk. Ja. Och ekonomin går ju så där alltså. Och ja. Och dessutom har ju faktiskt Washington, jag menar, det är ju ja, det politiska sättet. Washington, Vatikanen, City of London och det politiska i Washington. Och det måste bli lite kärvare. Det kommer faktiskt. Ja. Tyvärr. Ja, så kommer de här rättegångarna under våren. Valkampanjen kommer att gå och de kommer att präglas av de här rättegångarna. Om de nu hålls och inte skjuts fram. Ja, det är ju ett annat alternativ alltså, men det, ja. Ja, jag hoppas ju de hålls alltså. Jag har ingen lust alls att hålla på och traggla fram till november. Nej. Och det är som du sa på Spacet, det går, det har vi också sagt flera gånger. Jag fattar inte heller hur fan man ska kunna hålla det här fram. Nej. Och det exploderar och imploderar. Och andra sidan med det sagt så förstår jag inte att de lyckas hålla det så här länge. Nej. Så är det också. Nej, precis alltså. Ja. Och som sagt, det kommer i och med den här bevisningen att komma fram vem som har gjort vad och varför. Annars är det ingen bevisning. Nej. Så det är, ja, det är väl inte så mycket att be för egentligen. Där tror jag vi inte sagt det tillräckligt många gånger snart. Nej, det kanske vi kommer. Det har vi väl inte, för då hade vi inte fortsatt sitta här och sitta igen. Det är bara så. Ja, men så alltså. Mm. Och det här med krig, är inte det jävligt omodernt alltså? Varför ska det bli krig? Ja. Vem är det som tjänar på krig? Mm. Men jag liksom inte fattar det än. Ja, alltså har man inte förstått nu att krig är business rätt av bara. Det är ingenting annat. Ja. I grund och botten har det inga ideologiska förutsättningar. Inga religiösa. Det är business rätt av. Med en vidare planeringshorisont än bara själva kriget. Det finns ett mål med det också, att när det är slut så ska någon som har varit igång det här så lite mer makt och kontroll än innan. Ja. Det är ju tanken att det betyder. Ja. Och vilka tjänade mest på det andra världskriget? Ja, vilka var det? Ja, vilka var det? De två personer på planeten som tjänade mest på, känner vi i alla fall till efternamnet på. Ja, det var inte Bush. Nej, det var inte det. Faktiskt alltså. Nej, men det var inget sådant heller. Nej, så alltså. Ja. Jaha, och jag vet inte egentligen det här med Hunter Biden, om inte han är liksom också lite lätt intellektuellt utagerad. Oh. Är det någon som på allvar tror att det där är på riktigt? Det finns det säkert. Ja. Men nu bör man... Men jag tvivlar på de som tittar på det här bordet. Ja, precis alltså. Faktiskt alltså. Och sen är det ju frågan också då, hur mycket folk har man lyckats med att flytta? Alltså människor då som har en annan uppgift med sin migration då, om vi säger. Mm. Hur mycket folk rör det sig om alltså? Vad är det för typ av människor? Vad är det för någonting de ska göra? Ja, en sak kan vi nog vara rätt säkra på, att det handlar nog om destabilisering i alla fall. Det... Ja, om nu är modus operandi är ju att härska genom söndra, så är det. Ja, precis alltså. Mm. Det tror jag är skitsvårt. Ja. Och som sagt, alla dessa jävla migranter och så, det är ju ganska många år. De har placerats ut från hela världen. Ja. Och i de här flyktingströmmarna så har det naturligtvis gömt sig en hel del saker. Det vore konstigt annars. Mm. Ja, men om det nu finns en djup stat och de opererar, så
Vad skulle de ha missat den chansen? Mm. När de har, det är ju för fan de som har skapat migrationsrörelsen. Ja. Och Hamas där med Muslimska brödraskapet, Khashoggi och så vidare. Och Muslimska brödraskapet, då är det Erdogan också. Mm. Egypten och MBS också. Jajamän. Mm. Och sen vidare till Hillary. Mm. Ja. Det är som det. Det där kommer det komma mer om. Ja. Ja. Och de här med Uranium One-historien om Hillary Clinton och det här, det är nog rätt så säkert att det kommer få lite bäring på Sum of All Fears. Det är nog också troligt vad det ser ut med. Ja. Faktiskt. Mycket speciellt alltså. Ja, det kommer att bli jävligt speciellt. Det är speciellt och det kommer bli ännu mer speciellt. Ja, faktiskt alltså. Och ja, call the ball, jag la upp den med hundarna. Ja. Mm. Och med det sagt alltså, vi är på rätt plats, vi började med det alltså. Vi, ja, rätt tid, rätt plats, rätt utrustning. Det är bara inflygning nu alltså. Alla delarna är på plats. Men det kommer ju att bli... inte så bara, för de flesta olyckor sker nog vid start och landning. Ja, så, alltså. Ja visst alltså. Så är det. Men å andra sidan så är ju alla landningar och startar de med det. Ja. Och man kräver som sagt FN-chefens avgång från israelisk sida här. Ja. Och när det gäller då den här historien med... ja, Donald Trump meddelar alltså att det är slut på det här primärvalet alltså. Det är ingen idé han leder med för mycket. Så det, ja, det är som det är redan, även om inte svenska medier formuleras och så. Så ja, och idag då är det en stor ära för mig att berätta för er att vi har levererat det största misslyckandet någonsin till Rhino-gänget i det republikanska partiet. Och och det här är i praktiken då slutet på 2024 års primärval. Det vill säga, de har mätt ut de här människorna, de har allting på dem som de behöver. Och ja. We got it all, som man sa. Äh? Oh, we got it all. Och I caught them all. Det la man ja. Sen är det lite lustigt, fan, det här skavinoinlägget får jag inte upp nu på din sida. Med hundarna? Ja. Jag har ju lagt in det på bloggen. Jag vet att det har varit det, men jag vet inte. De kanske inte gillar det igen då. Ja, det kan vara så. Och sen också det här inlägget här som just nu med Trump här, så det är första gången jag ser det. Jaha, du ser det. Jag har varit inne flera gånger på, jag har sett inläggen före och efter, men inte det första gången. Jaha. Det var ju fräckt ja, alltså. Jaha. Ja. Och jag la upp en artikel från Guardian här som handlar om en... ja, vad ska jag säga, åklagare som har avskedats då från ett utrikeskontorsjobb efter att ha blåst i visslan då om misstänkt om korruption i EUs största utrikesdelegation som, nu har hon kommit överens då med, eller 2022 gjorde hon det alltså, med den brittiska regeringen, en förlikning då på 400 000 pund, alltså det vill säga 4 miljoner, och Maria Bamier heter hon, och det här är ju lite som, eller så, nämnde jag det här, eller nämnde det igår i alla fall tror jag, att man gör så här i tiden och gör en överenskommelse i den meningen, det innebär att man inte får inte avslöja detaljer. Och det är återigen det här, de här detaljerna ska med all sannolikhet torgföras senare. Det hade ju inte varit någon som helst. De ska upp, men de ska inte upp när som helst, de ska Det är ungefär som att bevisningen för det här med Donald Trumps förehavanden gällande den 6
januari eller gällande valfusken. De här grejerna är åtalade för. De ska upp alltså. Mm. Och de ska upp i valkampanjen. Och det var på Space vi går och pratade om det. Jaha, jag har inte sagt det här idag redan. Nej. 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 Men du var inne på det på Space. Ja, just det. Ja, och... Ja, det här är ju en jätteapparat alltså. Det är lika bra att ni börjar sätta er in i det där. Då finns den här spionpodden som är förtjänstfull. Mm. Det är något tiotal avsnitt där. Och ja, det är viktigt att ha ett grepp om det här helt enkelt. Ja, det fanns där på den podden, var jag förstår. Jag har inte lyssnat själv. Men jag det finns alla möjliga spiongrejer. Ja, det fanns där en 50-60, men det var ett tiotal minst väl just om Brooklyn. Ja. Rawlinson, ja. Rawlinson. Mm. Och ja, han var värnpliktig hos Kai faktiskt för en gång. När Kai var chef. Ja, det så du var inne på det på viset. Eller vad säger ni? Ja, det är ju ganska lite eller små kretsar det här överlag alltså. Naturligtvis, Sverige är inget stort land och ska nå ingen stor del av det. Nej, och ska det här landet lägga sig i hela jordens angelägenheter, då får för fan alla engagera sig i det. Mm. Mm. Och om det då kommer in folk som inte vill att det ska vara på just det där dåliga viset, då, ja, då blir det ju rätt jättedåligt alltså. Mm. Men frågan är alltså vad det där är för någonting med Rawlinson. Alltså det, ja. Att det får den effekt det ska ha. Men tittar man på tidsaxlarna så... Ja. Det är konstigt alltså. Det är konstigt och det är... Man kan säga så här att det här med risken för liv och såna här grejer när man gör såna här saker, då hur kommer man undan det då? Det vanliga sättet i de här sammanhangen, det är ju att man dör då. Och sen får man så att säga operera om sig lite grann och såna här grejer då. Byta identitet och sådär, ungefär som ja, så är det ju. Men vi vet, ja, vi vet att sånt inte har gjorts, det har gjorts. Och har det gjorts en gång så kan du göra fler gånger. Ja. Och precis som så här, men vi vet inte. Nej. Och man tittar och man lyssnar på de här så slås man ju då av det här att de har geofensat de här politikerna. Och har liksom kartlagt allting då. Och Sverige blev ju avlyssnat av NSA där genom Danmark. Genom Danmark. Till exempel. Grejen, när man tittar på det här nu så slås man. Det är lätt att få intrycket av att ja, det där verkar man lagt ut då för att det ska passa in jävligt bra nu. Mm. Och om det är på det sättet så ja. Ja. Då blir väl tankar om operationer och sånt där. Och det jag menar är ju då lite grann att ja, med de här tidsaxlarna och sådär, och precis som du säger nu, att man liksom man vill ha upp det till ytan, men hur, om man ja, om det var så att man försökte göra det enkom då så att säga, rent då hade man ju misslyckats garanterat det här. Ett sånt avslöjande att ge EU i Eulex, då, det här är det dyraste projektet som EU har genomfört alltså. Även införa då lagordning och demokrati i Restjugoslavien. Mm. Och det var ju inte alla intresserade av naturligtvis. Det låg inte riktigt i det intresset. Nej, de ville ha sådär lagom med det om man säger så. Mm, lagom, ja. Mm. Och italiensk polis varnade för Brysselterroristerna där med Italien och Vesuvio. Och det ser man ju på den här Rawlinson-historien. Det är bara italienare och det är så jävla korrumperat så det liknar fan ingenting alltså. Nej, och sen när man lägger till då att det här 100-årsjubileumet som Eriksson har varit i Italien i 100 år, det har de skufflat med lite på sin egen hemsida och ändrat tidsaxlar. Men nu har de gjort om igen här, såg jag. Asså? Okej. Okay. Ja. Nu var det minsann Mussolini som såg till att Eriksson kom dit. Ja, men toppen. Ja. Det var inte Eriksson som såg till att Mussolini kom på plats då. Ja, ja, ja.
Var det inte någonting med någon bank som finansierade honom som hade... Det var inte så långt i Wallenberg där, va? Nej. Tänka sig. Ja. Ja, jag vet inte. Faktiskt. Ja, och nu vill Centerpartiet ge bort Gripen till Ukraina. Och det kan man väl, ja, så att säga. Och försvarsministern stöder det. Och det kan man väl förstå. Försvarsministern verkar ju ändå ha, så att säga, åtminstone ett par sidor i boken som man inte har visat upp. Alltså. Det kan nog gälla många utav dem som sitter där. Faktiskt. Det är samma med hans Strömmer, där, justitieministern. Det var jag förstått, så är det faktiskt inte de få justitieministrar vi har som har i alla fall lite juridisk utbildning. Så jag vet om det är bra eller dåligt och det är hans fördel eller nackdel, och det lär ju visa sig. Och ett obehagligt handslag alltså mellan Orban och Putin. Men var inte det jobbigt? Alltså det är det värsta jag vet att se sådana handslag, alltså obehagliga handslag. Jag får alltid gå och duscha, jag vet inte genom Ja, USAs ambassadör i Budapest, David Pressman, sammankallade ett möte med kollegor från andra NATO-länder och Sverige för att diskutera en annan brännande fråga, potentiella militära faror med det ungerska närmandet till Kreml. Alltså. Det är de där Ungern, det är det samma Ungern, den där som inte ska bli sist och säga ja till Sveriges medlemskap i NATO. Är det samma, tror du? Ja, jag tror det. Ja, hur som helst, alltså man känner en legitim oro för säkerheten och vi förväntar oss att den tas på allvar, sa den amerikanska diplomaten. Pressman sa att alla deltagare i mötet var bekymrade över Orban, över att Orban träffade Putin i Peking. Fan vad det fattas ord alltså här. Ja, inte minst för att Putin eftersöks av internationella brottmålsdomstolen i Haag, ICC. Misstänkt för den okorrumperade. Ja, precis alltså. Det kan man ju säga så det får den här Julex-ledningen att framstå som ärkeänglar kanske något, jag vet inte. Det var någon domare i ICC som lät, ja, var det släkting eller någonting, gå jävligt lätt på något. Jo, men det var ju själva den här Julex eller Rawlinsons grejen. Det handlar ju ett av grundcasen där, det är ju, handlar ju om en domare som man kan köpa sig, om man kan mörda någon och sådana grejer, så kan man köpa sig fri då för 300 000 euro till exempel. Och så vidare. Så det, jag har inte lyssnat på det. Det är ju liksom helt, ja. Ja, och dessutom den här domaren då, han är ju geofensad då, och hans telefon har funnits på platser där det har funnits andra som har gjort uttag och så vidare. Ja, men det är hur dumt som helst alltså. Det förväntar jag mig att det är. Ja, precis alltså. Och mindre än ett år, den 1 juli 24, tar Ungern över EUs ordförandeklubba. Ja. Det innebär att ungerska tjänstemän och diplomater under 6 månader ska sitta som spindel i nätet, samla in de 27 EU-ländernas positioner i olika frågor och skissa på förhandlingsunderlag och kompromissförslag. Ja. Det verkar ju kanske passande. Undrar om någon har tänkt på det, vad tror du? Det här ligger väl någonstans i samband med en amerikansk presidentvalskampanj, va? Det är lite synkronicitet över det. Ja. Och kanske inte helt naturligt. Och fingervisning om att kritiken mot Ungern hopar sig, det är ju för jävligt det. Ja. Ungern kryper upp en fosterställning snart. Ja, nej, jag vet inte, det där är. Och som sagt, den här på spionpodden alltså, den är väl värd att lyssna på. Säg igenom, måste jag säga. Jag tycker att det är en bra spenderad tid alltså i de här sammanhangen. Och sen när man väver in det då med Erikssons roll i de här sammanhangen, man vet den historiska delen bakom NATO, man vet vad egentligen EU är för någonting, att det är ett CIA-projekt, och man vet ungefär att det fanns någon som hette Allen Dulles, hade någon
brorsa eller sådär liksom, som hette John Foster och så. Ja, men massa sådana där saker. Det blir... Massa sådana där saker, små detaljerna. Ja. Men sådär alltså. Det är fantastiskt det här. Och ja, jag vet inte. Statens fastighetsverk är genomkorrumperat. Ja, oh, fan. Ja, det var ju svårt. Tycker en överraskning. Mm, faktiskt. Mm. Ja, hörru du. USA kan då få tillgång till militärbaser i Sverige. Ja. Ja, det kan de nog faktiskt. Göteborgsposten. Det är ju det man kan säga så här, att om Donald Trump tar ett högst begränsat engagemang i NATO kanske, eller hur? Mm. Och bara för att liksom göra det extra jävla tydligt. Utan filial som de är inne på förut. Jag menar, det skulle väl säkert inte Kina och Ryssland har det minsta emot att... Jag tror inte de har motsatt sig det. Man kan ju å andra sidan ta bort en massa nere i Baltikum, man är så fram... Ja, fram... Eller så fint placerad i Sverige. Då spar man ju massa pengar. Mm. Absolut. Ja. Ja, jag vet inte. Jag tror... jag tror han kan ha tänkt på det, alltså. Möjligtvis. Mm. Möjligtvis. Och det är ju liksom... Det är jävla tilltalande, så att säga, ska vi säga, lösning. Det finns ju sämre lösningar. Ja. Vad gör det? USA kan få tillgång till militärbaser i Sverige. Ja. Ja, det kanske inte... Det kanske är de enda militärbaser som USA behöver för hela världen, som hela världen behöver att USA. Så skulle det kunna bli. Det skulle kunna bli så. Faktiskt. Vad pengar de skulle spara den amerikanska befolkningen? Ja, undrar vad de skulle göra med alla dem. De kanske lägga dem på sig själva. Ja. Lite nagelvård och sånt kanske man vet. Ja, om. Kan man vet ju inte det. Nej. De får ju liksom spendera sina pengar på vad de vill. Ja, precis alltså. Ja, vi behöver det här avtalet oavsett om vi är med i NATO eller inte, säger Peter Hultqvist i tidningen. Ja. Det är Peter som säger det också. Ja. Och det kan alltså, det här avtalet kan bli klart nästa vecka alltså. Mm. Okay. Det är det där. Men alltså, det jag menar, det är det avtalet då. Och sen om man dessutom får till det här med NATO, då finns det ju dubbla avtal. Då kan ju ingen komma att klaga efteråt alltså. Både hängslen och livrem så. Ja. Och om det är Peter Hultqvist som säger dessutom med han. Ja. Han vet ju att det är frågor om hur den djupa staten ska fungera. Mm. Så är det. Och nog skulle man kunna tänka sig att amerikanska marinkåren, som har lojalitet och trohetsed mot överbefälhavaren, och dessutom kan samarbeta med nationalgardet. Ja, det låter ju som att det... Det låter som någon har tänkt till här alltså. Det låter som det skulle kunna blåsa upp till start. Och vi får ju faktiskt nu med den här proposition 74 införande där, så får vi överlåta delar av statsförvaltningen till då. Ja. USA till exempel. Och då kan ju vi spara jättemycket pengar på försvaret också. Det kan vi också göra. Och så kan vi ta bort alla de här politiska militärerna som uppenbarligen inte har gjort något bra jobb alls, eftersom vi har hamnat där vi har hamnat. Mm. Ja. Mm, den misslyckade politiken. Ja. Ja, som sagt, och Carnegie köper Erik Penser Bank och ja. Då blir Penser glad och nöjd för honom. Ja, och visst alltså. Börja. Mm. Carnegie också. Ja. Carnegie, ja. Mm. Ja, så där. Faktiskt. Ja, jag vet inte, Conny. Vad tycker du? Faktiskt. Det är ju väldigt optiskt när det ska säljas vapen, svenska vapen till diktaturen med hjälp av svenska friskolor. Ja, det är det faktiskt. Ja, jag
tycker nog att det är en optik som vi aldrig har sett. Mm. Och sen det är någon Peje Emilsson i den här kunskapsskolans ägare tydligen. Han säger, tänk vad mycket bättre det blir om försäljning av utrustning också leder till allt fler får bättre utbildning. Ja visst, fine, så är du. Men vad är för jävla utrustning? Ja. Krigsmateriel. Men ja. Ja, på ett väldigt språkvårdat sätt så väljer han att kalla det utrustning. Och det förstår jag vad han gör. Frågan är om det är självbedrägeri också, eller? Ja. Det vet ju inte jag. Det kan vara hans svar. Ja, faktiskt. Ja, vad säger du, Conny? En och en halv timme. Ja, du verkar vara nöjd och glad. Nej, alltså det, vi kan ju mala på. Alltså inte det. Jag menar, det är det klart vi kan så. Vi kan ta en liten stund och prata lite om det här i stort då. Alltså hur vi ser. Jag ställde upp på den här grejen igår då. För det var liksom behövligt i att ingjuta lite mod i folk då där, för det blir ju väldigt svårt att överblicka mycket av det här, för det är rätt mycket man måste kunna alltså. Och då gäller det liksom att punkta ut där hela tiden när man hittar svagheterna eller vad man ska säga där, och det blev otroligt bra genomslag på att göra så alltså, det är jättenöjd med hur det blev alltså, faktiskt. Och det, jag är nöjd för det därför att de som var med på det här blev väldigt nöjda och det har blivit väldigt mycket beröm för det här igår kväll. Och jag tror någonstans att när man börjar, och det här sker ju alltså samtidigt då som man börjar skriva artiklar som koordinerar ordentligt alltså. Liksom som ur ett reflexivt kontrollperspektiv är ren folkbildning. Och man börjar beröra sådana saker som det är 20% liksom. Det, ja, och ändå oroa sig för de här 20 då. Och det är ju liksom med visst fog det. Alltså, för det är trots allt de 20 som bestämmer egentligen. De andra följer bara. Mm. Och nu är det ju så att nu sitter något skitigt bara på rutorna för de här 20%. Men det håller på att spola bort, för det börjar regna. Det har kommit en storm alltså. Vad drar igång vindrutetorkarna också? Ja. Vi får bara kalla oss för vindrutetorkare. Ja, kan man säga. Ja. Det är speciella tider nu alltså. Ja, och när man tar en överblick över svensk media nu, precis som du säger alltså, så det är ganska riktad information om ganska så riktad. Och då får man ju säga så det här att, och varför envisas då med Svenska Dagbladet och Dagens Nyheter, därför att de är inte riktigt lika lättsamma som de här det är ju liksom lite mer lättsmält då, man säger, i den senare alltså. Aftonbladet, Expressen och sådana här saker. Ja. Det andra är ju liksom mera fintidningarna. Men när det ser ut så där är fintidningarna, då vet man ju också det. Då började, nu har det börjat skava för länge sedan i då fintidningsläseri. Ja, nu bedöms det ju tydligen vara moget att ta emot den här informationen av de som läser den här tidningen. Och vi och Fasa då, när Svenska Dagbladets läsarskala då konstaterar att det här är ju rena kommunisttidningen numera. Fan också. Liksom. Jag byter det i Dagens Nyheter till och med. Liksom. Den är lika jävla kommunistisk. Då är det exakt samma sak, fast vridet från något annat håll bara. Mm. Det är liksom där vi befinner oss. De har hjälpt till under det. Ja, inte frivilligt kanske, men skitsamma. Det är vi har fått mycket med hjälp av dem än vad jag någonsin trodde vi skulle. Till och med på ett bättre sätt alltså. Det är liksom, de är ju inte ens nära att gå för att framhäva sig själva som budbärare av någon form av sanning i sin gängse mening då. Utan de flaggar lite för att det, och där har ju många varit rädda då, så då kommer de bara säga så här och sen kommer alla tro på dem och sen så nej, det kommer inte bli så. Och det här är ju också ytterligare då någonting som stärker
mycket den här uppfattningen vi har om att det här är ett folkbildningsprojekt. Ja. Det är grundat på en amerikansk invasion. Alltså inte media håller på så här. Nej. Det är den där förklaringen till att de helt plötsligt gör något vettigt. Ja. Något som de aldrig har gjort under hela mitt liv. Jag fan 60 år. Ja. Nej, du är bara 58. Nej, 50. Ja, jag har faktiskt inte fyllt 59 än i en vecka. Ja. Just det. Men jag blir 59 år. Ja, det är sant. Det blir inte du. Nej, det blir jag inte. Det blir inte du för nästa år. Ja, men det går ganska fort på det året å andra sidan. Ändå då. Ja, du ser, det är verkligen ett sånt tecken på att tiderna förändras. Det är inte jag som säger att Conny är ett år äldre liksom. Och då drar han till med att han är 60 och du är tvungen att säga nej, du är inte ens 59 liksom. Men jag har alltid velat framstå som äldre. Ja. Jag har haft ålderskomplex. Ja. Alltid känt mig för ung. Ja. Men det börjar gå över nu. Ja. Så det är ytterligare ett tecken på att tiderna förändras. Det gör de. Och det är ju faktiskt den enda möjliga vägen, eller har varit den enda möjliga vägen också. Det går alltså inte, alltså det mest infantila som har varit under resans gång, det är ju att ta Hillary och åka till Gitmo och nacka henne. Mm. Alltså, det är oerhört kort det är det mest kort. Då har man inte fattat att det här är ett folkbildningsprojekt, ingen jävla mord. Ja, eller morduppdrag eller vad man ska säga. Mission. Ja, nej. Och det är samma, det är heller inget hämnduppdrag. Nej. Så du var inne på det lite grann igår på spelet också, det med hämnd. Det är så, och vi måste dessutom ha lagar. Ja. Och vi måste inte ha mycket mindre lagar direkt alltså. Nej, det blir svårt. Men vi måste däremot över tid ha färre lagar. Ja. Det är ju helt bizarrt. Ja. Jo, men alltså, vad ska man säga? Det med frihet under ansvar, det innebär ju att man kan bara få så mycket frihet man kan ta ansvar för. Begriper man ingenting, då ska man inte ha så mycket frihet. Nej. Och sen är frihet är ju, den absoluta friheten är ju det utan begränsningar. Men det finns ju frihet inom, det är frihet inom ett system av lagar och regler. Alltså du är inte fri i det här ens utan mänskliga lagar, för det finns naturlagar. Ja. Och de är man tvungen att följa i alla fall. Ja. Så det enda stället du kan vara rejält fri på egentligen, det är inom. Ja, i tanken. I tanken, kanske även utan tanken. Tankefrihet. Ja, fri från tanken. Det kanske inte, det kanske inte är så lätt alltså. Ja, vi föds ju sådana ändå, men nej, det är nog inget eftersträvat. Jag tror inte man kan bli fri från tanken när du väl har. Men däremot så när den väl har börjat, nej. Nej, när du väl har satt sig så är han ju, alltså då tror inte det blir av. Men däremot så behöver du inte identifiera det så jävla hårt med det. De flesta människor lever ju bara i tanken. Jag vet, jag hade en kund för några år sedan att tatuera ryggen på. Han hade ju egen företagare, åkare och sånt. Och han körde ju tills det var tvärstopp och han fick lägga in sig allt möjligt sådana här otämningar. Han berättade liksom, han låg och sjuk, han var ute och gick. Han var där, så helt plötsligt så hörde han fåglar och sånt. Han hade hört sånt förut, för han var bara i sitt huvud. Ja. Och det är många som har det så, misstänker jag. Och det är väldigt bra att förstå det här att tankar och ord är inte verkligheten, det är beskrivning av verkligheten. Ja. Och där måste alltid vara, man måste alltid vara beredd att rucka på det här när verkligheten visar sig vara som och inte stämma med beskrivningen. Ja, det är bra. Men då är det inget bra att springa runt och tro på beskrivningen framför verkligheten. Det är vansinne. Mm. Så är det ju. Faktiskt. Mm. Ja, piglördags mys slut. Mm. Ett ord i Svenska Akademins ord. Jag såg att de kom ut med någon ord. Jajamän, efter 140 år så var de klar idag. Och vet du vad? Ordet allergi. Det var så nytt så det fanns inte med. Jaha.
Och när man tänker på det, jag menar, vi gick ju i skolan nu under 70-talet, genomledde vi det här skolsystemet. Då var allergi något jävligt exotiskt. Ja. Det fanns inga klasskamrater eller parallellklasser. Det fanns inga som var allergiska. Nej. Det var oerhört exotiskt. Mm. Här är vi 50 år senare, den där jävliga allergiska. Ja. Vad som hände? Ja, vad kan det vara egentligen? Jag tror naturen luktar mot. Ja. Ja, som sagt, jag kan inte nog uttrycka min glädje över att få göra det här tillsammans med er. Det måste jag säga, det är helt fantastiskt. Helt fantastiskt. Ja, alltså när tusentals människor lyssnar på detta och du dessutom får vara på ett space och prata med folk som är intresserade. Så, ja, helt fantastiskt. Så var det inte för 10 år sedan. För det var för 20 år sedan jag inte ens tänkade. Nej. Inte jag heller. Nej, det tror jag för upplevde. Jag kan tänka på hur det var för 20 år sedan. För det var... Ja, jag var ganska däckig då faktiskt. Men ändå. Inte på grund av att jag förstod för mycket i alla fall. Nej. Ja. Ja, kära vänner. Med det så tackar vi för oss idag. Och ja. Ska vi gissa på att vi... Det händer ju rätt mycket alltså. Det är inte så små saker liksom. Israel kräver FN-chefens avgång. Och det är bara liksom... Ja, det rullar på ordet. Det gör det absolut alltså. Ja, som sagt, kära vänner. Trevlig pig lördagskväll på er, så hörs vi alltså senast på fredag. Absolut. Jo, det är hälsomys imorgon med madame också. Det är det. Okej, vi syns och hörs senast det gör vi. På fredag. Hej. Hej.